Att jag blev utsedd till årets ledare var kul. Vi har fått väldigt bra uppmärksamhet i media och bland andra föreningar. Och det är ganska många som nu har anmält sig och vill pröva på judo. Det första jag gjorde här, det kallas för skulderkast. Jag kastade andra över skuldern. Ganska enkelt. Höftkast, där man kastar den andra huvudsakligen över höften. Benkast, där använder man huvudsakligen fötterna. Och den sista gruppen som finns kallas för offerkast. Där lägger man brygg och kastar den andra. Wolfgang är en bra ledare för att han ser alla. Han ger alla uppmärksamhet på träningen. Han får en att känna sig omtyckt, sedd. Och han är där när det behövs. Liksom. Hade inte Wolfgang funnits, hade inte judo Sundsvall funnits. Jag hade ju en ledare, det var en tysk, han heter Klaus Meyer. Men han var otroligt duktig att få alla oss som var då mellan 13 och 16 år att komma till varje träning som fanns. Det viktigaste är att de som kommer till judon, de ska ha kul. De som vill leka, de ska få göra det. De som vill fightas och vill köra hårt, de tycker det är kul att komma till oss. Och han lyckas få alla oss att göra precis det vi ville. Efter 50 år träffar jag fortfarande dem en gång om året. Och min förhoppning är att även de som jag tränar tycker om 50 år fortfarande att de har haft en bra ledare som har hjälpt dem i livet. Nu när det är coronatider så kan man kanske inte alltid träna med partner för att undvika smittorisken. Och då finns det som träningsform som är ganska lik judo. Man lär sig alla steg som man gör på själva kasten, man lär sig draget. Det enda man inte har en partner och naturligtvis finns ingen smittorisk. Föreningen kommer ju få 50 000 kronor i tillskott och de hade vi tänkt göra om till en fond där vi kan dela ett stipendium till några som har gjort sig förtjänt av varje år särskilt. Det kan vara både på tävling, på ledarsidan, på funktionärsidan, helt enkelt någon som är utmärkt. Det är någonting som jag har önskat länge att kunna genomföra men inte haft möjlighet. Vi vill se till att alla ska kunna judo i föreningen. Därför har vi många olika grupper. Vi har även föräldrar och barn tillsammans. Vi har en grupp för funktionshinder och vi har även lekjudo för de minsta. Så det är verkligen målet att alla ska kunna judo. Och samtidigt om vi får fler judokar kommer vi inte kunna undvika för också bättre elit.